heter Lars Gyllenhag och jag är författare. Jag är född 68, har tidigare varit lärare och projektledare. Jag heter Wille Landström. Jag är född i Kiruna och jag har kommit till den åldern, alltså i 85 år. Man har fått vara med och uppleva det här med mobiliseringen i Kiruna och naturligtvis kriget då och dess händelser. Sveriges läge när andra världskriget satte igång i september 1939. Det var ju lite snarlikt första världskriget och det läget som rådde då. Så man trodde att om man gjorde ungefär samma saker som man hade gjort under första världskriget så skulle man klara sig helskinnade en gång till. Jag tror att de civila svenskarna, de som inte var intresserade av politik och världshändelser och sådär, de märkte inte av andra världskriget i lika hög grad som Europas befolkningar i gemen. Vi hade ju inte någon direkt beröring med varken engelsmän eller tyskar. Det var bara, de kontakterna gjordes bara av militär. Här hemma här då på hemmaplan, det var ju lite problem naturligtvis att få folk till sina olika arbetstillfällen. Genom att de var ju, kvararna var ju ute i mobiliseringen och kvinnorna fick överta då rollen. Jag för min del hade startat mitt yrke, inte det yrke jag har nu, men då som jag var ung i 10 år i bageri. Och vi bakade åt militära fältposterna. Och det var ju ganska häftigt för det var många munnar och mätta. Ja, där var det återigen en upprepning av första världskrigets organisationer i det svenska samhället för att liksom reglera vardagen under kriget. Så att man hade kommittéer som sysslade med livsmedel och luftskydd och allt vad det var. Det var en stor organisation i samhället som såg till att människorna fick det någorlunda bra. Ja, sen var det ju det här med som bagare då, så hade man naturligtvis väldigt mycket problem där. Det var ju ransonerat allt. Ja, det var väldigt många olika kuponger i olika färger och olika storlekar. Och en del blev oanvända för att man ransonerade väl även sånt som egentligen inte hade behövt ransoneras. Men det var väl lite grann för att stävja, för att det var ju lite grann av att man hamstrade. En del människor köpte upp till exempel toalettpapper, fyllde sina garderober med toalettpapper för att det var billigt att köpa. I princip alla hade råd att hamstra toalettpapper. Men med tanke på hur mycket skog vi har i Sverige och hur många pappersbruk och så vidare, så var det egentligen en rätt fånig grej. Men det var någonting som alla kunde göra. Det blev en svarta börshandel. Precis som i alla länder i kris och krig så blev det också en svarta börs i Sverige. Det var lite byte mellan varandra. En del hade gott om kaffekuponger och då kunde de ge fläskkuponger istället. Så det gick handeln och ingenting var ju oärligt. Det var ju fullt ärligt och Så det blev en byteshandel? Det blev en byteshandel på den privata marknaden. En del hade ju gått många barn och de hade ju regel mycket fläskkort och sånt där kunde dela med sig. Så någonting som passade barnamagar och sådana saker. Jag tror många i det militära fick mer viktiga livsmedel än civila. Särskilt de som var i prioriterade förband. Och den hanteringen, den vet jag inte hur den gick till. Men det måste ju ha varit någon form av delning och uppdelning. Och speciella människor som tog hand om de militär som var tvungna att visa sig kirorna. Men eljest så, ja, bönder, jag vet inte hur bönderna handlade. Han var ju bara en leverantör. Hur kortet, för det var ju så på potatisen också. Allt. Ja, det var nästan alla typer av varor till slut. Och det här med bensinransoneringen, det förde ju till en ny typ av motorer, gengasbilarna.
som drevs alltså av ved. Det blev inte samma styrka då för motorn. Alla taxibilar var utrustade med gengas. Det fick inte gå en bil med bensin. Man märkte sen i slutet på ransoneringen, då började få lite löst lite bensin då. Om man har fått in i landet, det vet jag inte, men det var, då såg man, för jag var, höll på med ett fotbollslag på den tiden. Och vi hade ett klubblag i Vittange som vi skulle spela mot då. Och då hade vi en bil som gick på gengas och en bil som gick på bensin då. Och vi startade samtidigt från Vittange, det är 7 mil, något sånt där. Och vi var en halvtimme före den andra bilen i Kiruna. Alltså gengasbilen. Den tog sig fram, men det var ju ingenting att köra långa sträckor med. Efter mobiliseringen så var det ju... Det fanns ju inte något överskott och lager någonstans som de kunde börja skyffla ifrån. De var ju tvungna att vänta till importerna från utlandet kom. Som exempelvis, de hade varit utan bananer där vi bodde i Kiruna. Så att den första bananvagnen, den kom först på 45-46. Och jag hade nöjet att vara med och köra lastbil på den tiden, så jag kunde vara med och tömma första bananvagnen. Det var ju spännande, alldeles fruktansvärt. Titta i historieböckerna så är de nästan borta, de här problemen. Liksom att det var nästan 800 som låg inne, svenska soldater alltså, som dog under andra världskriget på grund av olyckor och även utländska angrepp mot Sverige. För trots att det var ingen som angrepp oss i stor skala, så skedde det småskaliga angrepp. Ja, vi hade ju överflygningar där varje dag, tyska fly. Och jag hade en bror då som gjorde rekryten, och han var med ett lag då som hade legat inne i 2 år på luftvärnskanoner. Och då sköt det flera tyska plan uppe i Abisko och Riksgränsen. Och de kunde berätta otroliga, hemska, gräsliga saker. De sköt ner ett stort transportplan på Riksgränsen, störta på Riksgränsfjällen sedan. Och då fick de order att ta reda på överlevande. Och då hittade de en hjälm bland annat. Det låg ett halvt huvud i. Det var häftigt. De var pojkar, unga pojkar. De hade ju inte några erfarenheter med sådana här jobb. Så att de levde ett hårt liv, pojkar. Så tycker jag ändå att vi kan känna en tacksamhet mot de som fortfarande lever nu av krigsgenerationen. Det är ju inte många kvar, men de som lever tycker jag vi kan på något sätt visa tacksamhet gentemot. Man kan fråga hur det var, till exempel. Liksom, om inte annat för sin egen familj, bevara i familjen någon sorts... skriva ner någonting, någon berättelse, eller filma det. De som ändå finns kvar nu 70 år senare.